Idag är det den 13 augusti och för exakt 2 år sedan idag så hamnade jag på sjukhus. Jag tappade känslan i mina ben, fick panik, ringde ambulansen, hamnade på sjukhus, fick en massa sprutor och skit som gjorde att jag somnade. Och när jag vaknade så hängde min fot så, liksom. Så att jag borde aldrig ha åkt in, för att jag blev sämre av att åka in. Det hjälpte mig inte, liksom. Så. Och jag är fortfarande inte bra. Det har gått 2 år och det har varit de 2 sämsta åren typ i hela mitt liv, liksom. Ingenting har varit bra med det alls, liksom. Jag bara kom att tänka på det idag. Så. Jag vet inte vad fan jag har gjort för fel. Men jag har inte lärt mig någonting av det här. Jag hade inte kunnat gjort någonting för att ha undvikit det. Så. Jag vet inte vad det berodde på. Jag hade haft, ska vi säga, besvär under ett halvår på grund av antagligen lite överträning kanske, jag vet inte. Jag var väldigt vältränad och väldigt smal. Så, träning och rörelse har alltid varit en grej som jag använder för att dela med grejer och må bra. Och jag hade precis skilt mig och mycket var åt skogen och det var corona och det var allt möjligt. Och jag försökte liksom... jag hade träffat några killar som var helt sjuka i huvudet, rent ut sagt. Riktiga psykopater, några på rad. Och och jag försökte liksom träna mig fit och så att jag skulle känna mig bra. Så att jag hade haft lite känningar och sådär. Jag hade slutat springa och så. Jag joggade ibland, men jag hade slutat göra det för att det kändes inte bra, liksom. Och den här dagen så hade jag för första gången på hela sommaren, alltså, en dejt, liksom. Jag hade haft, förra dejten jag hade haft var i liksom någon gång där maj kanske. Och jag hade försökt gå vidare i liksom mitt kärleksliv och det gick inte vidare, alltså. Och men den här gången hade jag en dejt med en kille, liksom, och vi träffades på ett café och vi gick hem till mig efteråt och hade sex och jag var väldigt svag. Jag kommer ihåg att jag tog cykeln in till dejten därför att jag liksom kunde inte riktigt gå. Alltså, jag gjorde ont när jag gick, liksom. Jag hade ändå haft en bra dag, liksom. Det kändes lite bättre. Jag hade vilat från träningen en vecka eller så. Så det kändes lite bättre. Så att jag kunde röra mig och därför så valde jag att göra den här dejten, liksom. Och vi hade liksom lite så här tafflig sex bara. Helt vanlig sex. Och jag kände inte honom. När han hade kommit, typ på studs när han hade kommit, så steg han upp och så tog han tag i min vänstra stortå och knep till. Och sen så kysste han mig i pannan som en jävla mafioso, liksom. Och det kändes lite sådär. Och sen bara gick han. Trots att jag sa att jag har lite svårt att röra mig, liksom, att jag måste... Liksom, han brydde sig inte ett jävla skit vad som hände med mig. Eller så visste han vad som skulle hända med mig. För bara några minuter efter att han hade gått så tappade jag känslan i mina båda ben. Jag kunde inte stå på dem. Jag var fast i sängen, liksom. Och jag tänkte, jag ligger kvar en stund och låter det passera. Det gjorde inte det. Och jag fick panik, liksom.
Och summa summarum, jag fick ringa ambulans. För jag hade ingen som kunde komma och rädda mig liksom. Jag försökte med min exman, men han vill nog att jag ska vara död typ. Så att han bara skrattade åt mig och lämnade mig dithän. Och jag hamnade på sjukhus. Jag kunde röra fötter och tår när jag kom in på sjukhus. Jag blev kvar hela natten på en hårdbrits. De ville inte ge mig en säng av någon anledning. Fast jag såg att alla andra patienter hade det. Så fick jag ligga på en hårdbrits hela natten. Alltså jag kom kanske in i, jag vet inte vad klockan var, men det kunde vara sen eftermiddag, tidig kväll någon gång. Och jag låg alltså, fick morfin intravenöst på grund av smärtor. Det hjälpte inte så mycket. Och sen så låg jag bara uppe, with the craft of Alvedon, hela jävla natten. Jag sov inte en blund. Klockan 9 på morgonen så fick jag en spruta av någon jävla torrador liksom. Och jag bara passed out. Och när jag vaknade så kunde jag inte röra min fot längre. Och efter det så hade jag alltså, sen dess, det är 2 år senare nu, så kan jag fortfarande inte röra min fot ordentligt. Det har blivit bättre. Men precis just de senaste månaderna så har jag liksom tvingat mig ut och gå, fast det gör ont. Jag har tvingat mig gå promenader, långa promenader, och det har liksom, det hände något i somras. För någon månad sedan så släppte det, är som att jag skulle haft botox i hela foten eller någonting. Jag har liksom inte haft känsla, jag har inte kunnat röra, musklerna har varit okontaktbara, we want no contact, jag och min vänstra fot liksom. Och det släppte för någon månad sedan, och nu, och jag började få ont överallt liksom, och jag har haft ont i mina, jag har fortfarande väldigt ont, jag kan inte sova, det gör ont när jag går, så det gör ont ibland uppe i kinkan, ibland i slutet av ryggen och hela vägen ner. Det gör ont i vaden, det gör ont i baksida lår ibland, och sen ibland så känns det som att min ankel, för min ankel har varit liksom svullen och helt väck. Det är som att någon hade tagit hammare och krossat min ankel. Så har det varit i 2 år. Och kanske de gjorde, vem fan vet. Och det känns som att den är väldigt svag, jag har inte kunnat gå på den ordentligt på 2 år, och det kan ibland kännas göra väldigt ont liksom, att gå på den. Och jag kan fortfarande inte röra tårna, men jag börjar kunna göra det liksom. Jag satte upp en video på TikTok här för inte så länge sedan, och det jag visade funktionen i min vänsterfot, men den togs ner för det tydligen är porr. Det är porr och en nervskada i foten som man visar liksom. Hade jag varit en tjockt fetto med korsingarna liksom, då hade alla tyckt att oj stackars, stackars, klart hon ska få videosynning, liksom. Men när någon som jag ser ut som jag och det sitter mig inne i BDSM, alla tror ändå att jag är en fucking sex worker, vilket jag snart drivs till att vara på grund av min sjukdom. Så då är det allt jag gör är fucking sex, till och med när jag visar min skadade fot. Så att det var det som hände idag för fucking 2 år sedan. The worst fucking years of my life. Nothing good came out of it. I'm feeling like shit. I didn't learn nothing. The only thing I got, som jag, typ det enda som jag kan ta till mig av dessa 2 år är att saker jag redan visste blev liksom cementerade. Mitt ex är en jävla skitstövel. Människor är dumma i huvudet. Svenskar är gjorda av bajs. Och så. Och en hel del andra politiska åsikter som jag inte tänker uttrycka här just nu. Därför att jag får inte betalt för det liksom. Men att om någon undrar varför jag börjar med sex work,
this is why. Jag hade tänkt börja söka jobb och ge mig ut på arbetsmarknaden och så hände det här liksom. Och sen har jag fått klara mig själv och min ekonomi har blivit urholkad. Min ork har blivit urholkad. För jag är ganska trött, för jag har haft ont en ganska majoritet av de 2 åren liksom, har jag haft smärtor. Och i synnerhet nu och i början. Och jag har träffat folk som har försökt göra min situation värre bara liksom. And I wonder why. Liksom. I fucking wonder why. Så att svenskar, ni suger kuk. Det gör ni. Tack så mycket, det visste jag redan. Jag kom hit till det jävla landet och har inte bara fått annat än bara från första början liksom. Ni är satans jävla bitchfittor alltså. Precis som alla finnar. Därför flyttade jag därifrån. Så jag började fundera, är det så att alla människor är fucking bara liksom. För att jag ska ge en, det har varit de 2 värsta åren i mitt liv. Jag hoppas det blir bättre, för annars tar jag livet av mig liksom. I didn't deserve it. Jag hade precis blivit av med mitt jobb. Jag hade precis varit utbränd. Jag hade precis skilt mig från min ex med dum i huvudet. Och så. Jag hade precis gjort allt det. Och så försöker jag krava mig upp. Och så vandrar jag rakt in i this shit liksom. Och sen är det ett gäng transbrudar som... Vad tycker du om pride? Vad tycker du om trans? Liksom. Jag tycker ingenting. Jag har inte tid med sånt. Fuck off. Alltså. Men glad augusti den 13. Och hälsningar till min syrra ortopeden. You suck. Liksom.